Ni kan ju berätta vad ni varit om du vill. Ska du börja babbla eller? Tja, det var Jasse här. Nu filmar vi för kändis-tv som vanligt. Ikväll är jag med Adrian, som ni har sett förut här på kändis-tv. Och ikväll så tänkte jag att ni ska få följa med på ett bargig, vilket jag har hört att ni vill göra. Så det här ska bli skitkul tycker jag. Jag har tyva nippels idag. Blir det lite porrigt också. Det är för gay-tv vi gör det här också. Det är bra att de reagerar, för då betyder att de lever. Bara tala in lite på hur Adrian kan vara på bargig. Han kan bli rätt så svartsjuk, så det kan bli kul för er att få följa det här ikväll. Det blir krig, det kommer bli krig. Alltså det kan hända att en vägg förstörs liksom, och att en dörr flyger av. Det här är när fyllan har gått för långt in på morgonen. Det är dans utan musik. Ja, alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Man försöker hålla det städat, man försöker hålla det lugnt. Ja, den ena pumpar upp sig på spårvagnen. Den ena sitter här och drar rasistskämt och den tredje sitter och snackar thailändska liksom. Ja, då var vi ute för bryggeriet. Det är här ikväll vi ska gästa ikväll. Häng med in och så... Häng med in så kör vi! Då kör vi! Mamma, Daniel, Bala, Nattingsheten, Bryggeriet, Berg, det är som bryggeriet. Det är skål i tid att man kör den tillsammans. Och det ska gå så snabbt som möjligt. Stort applåder. Hålla till nu! Jag åker ut på PH, jag blev så jävla besviken. Man är kungen! Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Det försökte i alla fall mig. Alltså jag kan säga, jag blir bara kåsare. Jag blir svärkåsad då. Jag blir alltså svärkåsad här. Att han inte ens kan styla mig ut. Så tragisk är jag. Så får en att leva vidare och må gott. Jag skiter många haters jag har. Jag ger mig mer haters. Spotta på en blomma, den växer mer. Jalla bye. Jalla mamma fitta. Bye. Kaos som vanligt. Det är så här exklusivt det blir bakom. Nej, ett bargig. Det ser ut på ett gig, alltså. Det är så här exklusivt det blir. Så mycket att säga, liksom. Alltså, visst, det är glammigt och roligt. Vi får dricka gratis och vi får ha kul med människor, men... Allt om baksida, det är inte direkt så att det är det världens vackraste kök, men det är faktiskt hit man kan fly in ifall man vill andas lite. När man är mer än 3 pers på en drink så får det inte ta mer än 1,5 sekund innan den ska vara helt slaktad. Dansgolvet börjar bli fyllt. Snabbt kör dit och dansa höfterna. Så vi ses där strax. Jag tar en sup, sen kommer jag dra åt helvete. Adrian! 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 Alltså när man får kärlek så kan man inte bli missnöjd. Sådana människor som kommer fram och säger att man gjorde deras höst på TV3. Det är sånt som får en att leva vidare resten av kvällen och må underbart. Så från och med denna punkten så mår jag underbart. Jag
precis kört vårt gig på bryggeriet. Vi klarar det nu. Så jag tänkte att vi ska komma och sponsra vår polare, eller min bästa kompis Oskar, som står högst upp på terrassen och kör sin house music. På Exet, nu kör vi Exet. Så att ni som vill efterfesta, kom till Exet så kör vi där och ha en jävla rolig kväll. Häng med in nu så kör vi. Nu kör vi nu. Hello, Rems and Bites. Och jag fattar det, vad som är. Han går för på taket precis och hoppar ner. Nästa gång kan jag få 2000 där. Då vet jag att ni förstår. Ja. Kändis TV, häng med ikväll och så... Ja, jag hoppas inte dansgolvet är för fullt i alla fall, så att ni kan få se lite höfter röra sig sen. Du är skånska nu. Älskar skånska. Men jag är ju inte för en skåne egentligen. Vilma, han var nära på att paja kameran som filmar mig just nu. Och det kostar mig 200,000 den här kameran. Så nej, jag vill inte ha kvar den på klubben. Jag vill att den ska härifrån. Jag är mitt i en mening, hjärtat. Ja. Det är aldrig bra att vara på ett bargig eller på en klubb när man har druckit lite för mycket, så... Tack för ikväll, gubben. Okej, jag vill inte öppna den dörren. Jag kan ha dörren om du vill. Jag vill inte öppna den här dörren. Jag vill inte det. Du låste upp den. Ja, jag tror faktiskt... Du gjorde det, verkligen. Ja, absolut. Du gjorde det. Det är bara hänga mig ut. Jag är nöjd med kvällen. Jag har åstadkommit någonting. Jag med. Ge mig en puss också. Ska vi gå hem eller? Ja, det ska vi. Nu ska vi. Tack så mycket Kändis TV. Tack för ikväll. Ni är helt underbara. Vi älskar er. Ska inte glömma att promenera på Kändis TV. Promenera. Jag har nästan lärt mig. Säg ordet en gång till. Testa, testa. Promenera. Som hörde, säg det en gång till. Lär mig då. Säg det. Promenera. Ja, nästan. Promenera. Promenera. Ja. Glöm inte att köra en promenad. Nu tar vi en taxi hem tycker jag, för det är 15 minus. Jalla bye. Tack så jättemycket för Kändis TV. Jalla bye. Vadå? Jaha, oj, ta bort den då. Ja, men nu är den på dig också. Oh jävlar. Nej, men alltså det här favoritdeltagare, alltså, det beror helt på, man måste.